Känner du igen mig? Nej, jag visste inte. Förstår du att du är inte med i verkligheten? Eller är du det? Nej. Och jag förstår det nu. För du i verkligheten? Du är inte ens med i verkligheten. Du är ju faktiskt smart som tango och så. Just nu reser nu ut i rymden. Snabbt där går. Här flög den. Om att... Jag förstår du vad du säger. Det är därför jag håller hemligt på. Men jag förstår inte precis vad det jag står på. Jag ser nu månen, om du förstår det. Jag förstår det nu. Hej då.